I become so numb, I can feel. Er det der, eller? Ja, ja, fortsett du. Jeg spiller ikke alls inn. Hva faen problemet? Be more like me and be less like you. You see that you're smarter in me. Holding you tightly, afraid to lose control. You got the thing that you thought I would be. Falling apart right in front of you. It's caught in an undertow. It's caught in an undertow. Every step that I take is another mistake to you. It's caught in an undertow. It's caught in an undertow. Now this second I waste is more than I can take. I become so numb. I can feel you. More than I coming there, I don't want to do is be more like me and be less like you. And I know that I may end up failing too. And I know you will just like me. And you can eat so much and pointing in you. Oh, I become so numb, I can feel you there. I become so tired, so much more aware. I become it. I want to do it's be more like me and be less like you. Hey, Jonas. Hey, Jonas, det får räcka så här. Men det är slut om några sekunder. Hey, kill you. Jag vill sjunga klart. Be what you want me. Lär sig bara köpt Jonas. Var du klar där? Ja. Ah, gud. Okej. Hela håll. Nej, det här ringer en roll. Alltså, det här är lite Ska du spela Minecraft idag, Hugo, eller? Han hör inte. Ja, men vi alla här, alla i den här chatten ska sjunga för. Snigel jaga mig. Jag kan inte skydda mig. Sjung med, fan. Sjung med. Inga hockeyskydd. What the fuck, då tar vi det från början då. Jag kan skicka video. Jag kan inte vara det för låt. Här, försök sjunga med. Okej, se till när du klickar på enter. Ja, okej, när du menar att jag startar den. Ja. Vänta, jag vill också vara med. Okej. Men jag ska bara starta webblösen först. Kom igen. Kom igen. Kom igen och jävla, kom igen! Jag har en sån här segmek. Kom igen! 2, 1. Nu! Aha, aha. Action! Igen. Snigel döda mig. Jag kan inte skydda mig. Jag är inga hockeyskydd. Nu bryter jag an min rygg. Han förstör mitt liv. Han kissar i mitt revir. Han river upp mitt sår. Och rakar bort mitt hår. För att det bor en liten slemmig kille hos mig. Han tar alltid chansen att få slå mig. Det är jag i nära dörren jämt. Han tar alltid chansen att få slå mig. Det är nära dörren överallt nu. Och vi spörjar att det blir kallt nu. Lever under dörren som fjolens snigel. Och vi ser börja bli kallt nu. Lever under dörren som snigel. Han fyller upp mitt hår. Kom hem. Fan, det var svårt.
Den så stark och fick ge sig. Jag är nära döden igen. Visst är det det blir kallt nu. Jag lever under dom och jag blöder överallt nu. Och vi förbörjar mig i kastnivet. Lever under stående snigel. Lever under stående snigel. Snigel. Snigel Snigel slår mig natt och dag. Och mina svik gör snigel glad. För att jag har en min kille hos mig. Han tar aldrig chansen att få slå mig. Jag är nära döden igen. Och jag blöder överallt. Visst blöder jag, det blir kallt nu. Lever under dödsotronen snigel. Han lever under dödsotronen snigel. Snigel, snigel, L, L, L. Dödsotronen snigel, snigel, snigel. L, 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 dödsotronen snigel, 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 L, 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 dödsotronen snigel, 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 L, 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 dödsotronen snigel, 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 A, O, O, O. Sådär! Okej. Så, hej då! Det är fan fel. Han var typ smart. Alla som inte dansade våldtäktsmän. Gäller alla som spelade våldtäktsmän. Alla som inte dansade våldtäktsmän. Alla som inte dansade våldtäktsmän. Sven, Sven. Våldtäktsmän. Varför är det konstigt? Alla som inte dansade våldtäktsmän. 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 Gäller hela kvällen mellan 12. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Ger hela kvällen mellan 12 och 5. Dansar åh gud, jag kan inte. Alltså dansar. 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 Jag vet inte vad. Det här var bara dig. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Fail! Alla som inte dansar våldtäktsmän. Du ser en röntgen. Du är en röntgen. Stämning. Bland annat. Röntgen. Hoppas att du vet som kan. Hugo dansar inte som du bara vet. Jo, jag sitter här och dansar, dansar varje gång jag sjunger. Dansar i stolen. Japp. Det är kul. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gena hela kvällen är 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gena hela kvällen. Fan, fan, fan. Det verkar avviksam. Men det blir det jobbigaste. Fan.
fan fel. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Ni är hela kvällen mellan 12 och 5. Åh gud, detta är svårt. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Bara ut och grilla Britney Spears. Raka min grilla här i sommarpojkarna igen. Det är inte lätt. 2-2, men det får alla gå. 4-3, ni kör ni se. Sommarpojkarna är 4-5. Låten går aldrig hem. Det är deras mest. Sunda bara ut och grilla Britney Spears. Raka min frilla. Här är sommarpojkarna igen. Du Hugo, jag kommer sänka er en tvärstund. Och sen så kommer jag tillbaka, okej? Okej. Skrik. Sex, alla gillar sex. 2-7. Det är detta att ni är så fan. Vi har oss på bio 10. Vi har oss ett sådant som bio. Ja, det har vi. När det dinas och höras mest. När det dinas och höras mest. När det dinas och höras mest. Jag kan inte låta dem. Bara ut och grilla Britney Spears. Har rakat min brilla. Här är sommarpojkarna igen. Tyst Hugo. Nej, jag spelar in. Alla väntar på. Ja, det gör vi. Men Hugo, seriöst, det sjunger inte bra. Tack! Du har sagt det själv. Ja, men käften. Fast Johan kommer in mitt i bara. Bara, helt underbara. Jag vill att saga berättas igen. Men flera gånger för många gånger. Den i skogen, den lever de än. Hipp hurra, för kommer nu med björnarna. Studsa fram igenom sagorna. Och vi får följa med. Spelar du in nu? Dumbrubomba, ja det är. Den kraften, den magiska kraften. Den är stark om man dricker ut av den. Den förstörna, de klarar små björnar. Den är den stånd. Fail! Hipp hurra! Förekommer du i björnarna. Jag var möter fram igenom sagorna. Och vi får följa med. Är du klar nu? Nej. Jo, nu är du klar. Det har gått halvvägs. Du är klar. Tyst nu. Ja, här kommer superbjörnar. Vart var Johan med? Bara, jag vet inte. När dina snagar berättas igen. Dina sånger för många gånger. In i skogen där lever de än. Hipp hurra! Där kommer vi björnarna.
snusa fram genom sagorna. Och vi får följa med. Och vi får följa med. Oj. För kommer Bumbibjörnarna snusa fram genom sagorna. Och vi får följa med. Och vi följa med. Och vi får följa med. Oh yeah.